Hej en kompisar. Nu ska vi unboxing massvis med skräp från Timo. Det var två UK-turvetar från Algeholm och Malmö hämtat ut från skänkor. Det är, vad sa jag, massvis med skräp från Timo. Nu kör vi ju. Jag tror det är två beställningar. Jag tror det är allting från Timo nu. Så det är två beställningar. Skära fiktet i plasten. Jag rigar med händerna. Det är vad som händer. Jag kan klippa med sax, det kanske är enklare. Jag kan inte skära grejerna. Jag verkar med en jävla massa skit av. Hoppas att allting har beställt. Det är två beställningar. Det brukar bli så. Man kan lägga till beställningar, men jag gör alltid ny beställning. Så jag tror, då kör vi ju. Det är till min bror. Det är till min brorsa. Min brorsa som heter, vill ni följa hans, heter han Flash.Roggan. Det är hans. Han är värsta Harry Potter-fanet. Det är Harry Potter-trollstavar. Trollspö. Det är till honom. Och det är hans affischar som sitter på väggen. En kinesisk eller japansk motiv. Det är för han själv öppnar. Ja, han ska ha köpt ramar. Det är därför han köpt ramar och ska till dem. Ja, det är min brorsa säger. Det ser ni mer till honom här. Ja, det är min brorsa också. Trust me, I'm a genius. Jag brukar säga det är alltså han... vad heter han? Gråben är det väl? Gråben Julben. Han är smart. Han målar över Rubiks kuben med... Med målarfärsen klart igen. Det är till min brorsa. Vi brukar beställa tillsammans enklast. Ja, nu är det till mig. Det är till mig. Jag tror det är alltihopa. Jo, det verkar som... Jag hoppas att det är alltihopa. Jo, det är nog alltihopa. Det är nu två beställningar. Här är brallor. Här är kamouflagebyxor. Det är coolt med kamouflagebyxor. Jag älskar militärkläder. Jag köper mer. Nu provar dem. Det är därför jag byter dem till shorts. Tänkte inte så snyggt att se ut kalsonger man filmar. Ska vi se? Ja, vi provar dem. Vi drar dem utanpå så ska jag tvätta dem då. Rätt stela är dem. De är rätt stela. Jag ser ut den stora storleken. Jag hatar de här stora benen. Men det är som det kollas på bilden att man kan dra in dem. Det är fult när man är så breda benen. Han ska gå på disco med... Kan gå, gå på disco med John Travolta eller Elvis Presley annars. Det är ju inget snyggt när man är så vida i benen. Det blir skitsnyggt. Det blir skithäftigt när man drar in dem så. Lite stora, men de är jättebra. Jag tror 3XL. Jag vågar inte köpa mindre. Jag är jättenöjd med dem. Jag är nog lite tajta i benen för att jag har... Nej, jag blir jättenöjd med dem. Jag kan palla äpplen med dem. Jag bara fylla benen med äpplen. Ja, strunt samma. Ja, vad sköna. Jättesköna. Lite plastiga tyget. Men det är polyester eller väl? Ja, men sköna. Perfekt. Perfekt att springa på åren. Nu kör vi nästa. Två kepsar. Ja, det är min brorsa skrev här också. Harry Potter-nyckel ringde honom. Harry Potter, det är där chokladgrodsgodiset. Det är till min bror. Här är till mig själv. Halsband. Halsband med ett kassettband. Jag älskar allt sånt. 70, 80, 90-tals retro. Ett halsband med ett kassettband på. Vad kul är inte det? Jag ser om han kan på mig där. Ja, vad kul är inte det? Det är inte så retro-hiphop med kassettband. Kan du lyssna på Public Enemy eller något sånt i den? Japp. Det var någon smågrej till. Ja, det är min brors grej det också. Det är min brors vetare. Free a house elf, donate a sock here. Alltså, släpp ut en hustomt, donera en strumpa här. Alltså, man ska öka det till min brors. Jag ska inte ringa han sen. Här är skissen och fått allting här. Jag tror det är allting här. Öronhängen. Sådana små pärlor. Jag tyckte om pärlor här. Om pärlar här och sen, men jag orkar inte göra nu. Det ska jag sen. Ska jag rengöra dem med rengöringssprit och så tvätta öronen innan jag sätter i dem. De här köpte på Timo. Jag är jättenöjd med... Vad är det för något? Det är min... Jag hade min brorsas där också. Jag har köpt två stycken, okej. Och så en pinne. Den där 90-talskultfilmen, vad heter den? 90-talskultfilmen... Mars Attacks. Med den där rymdvarelsen med sin hjärna. Cool är inte den. Men det är som det är. Jag tänkte att jag ska sätta på antagligen på byxor eller en jacka kanske. Jag älskar sådana patches. Ja, det var väl allt. Och så var det två kepsar. Aha! Då ska komma ett paket till då. Då är ett paket till. Då ska komma ett paket till. Jag köpte mer. Jag köpte mer grejer. Då har jag köpt. Jag fick inte hem allting än. Här är de. Ja, ni känner igen det va? Compton. Shredder of Compton. Alltså de Ice Cube. ECE och Dr. Dre. Det var deras ju. Deras kepsar ju.
Det finns ju film med Trader och Compton nu. Japp, cool. Jag har köpt det, tycker jag är snygg. Klarblå. Jag ska vara sen på den, det glömde jag ju. Money gang, pengagänget. Jag tycker jag gillar det när de sätter mer än ett brodering på en. Och där är sportcap, snapcap. Jag gillar när man kan vända storleken. Ja, de är jättefina. Fanns vita, svarta, svart är coolast ju. Det ser ut som 1991 väl, och då hade de sån kepsar. Jag älskar sån. Old English. Jag är jättenöjd med den. Den är broderat. Jag är jättenöjd med den. Den var skitsnygg. Och här är en till. Jag köpte den bara för färgens skull. Klarblå, eller vad heter det? Så här mellanblå. Den är jättehäftig. Ett R. Jag vet inte vad det betyder. R bara. Man kan leka sig i Stånaren bor ju. Man kanske bor i Ronneby. Ska man vara tuff för att bo i Ronneby kanske? Eller någon annan Roslagen kanske? Jag vet inte. Och här står Golden Age. Jag ska först säga bara. Jag tyckte den var fräck. Jag tyckte den var skithäftig. Jag ska komma lite här till. Jag tyckte den var jättekula kepsar. Yes, det var väl allt tror jag. Det är som att något har ramlat på golvet här. Jag brukar alltid tappa något på golvet. Nej, det var nog allt. Det var nog allt. Ja. Ja, då får ni ha så gott. Så ses vi i en annan video. Hej då. Nu visar vi grejerna en gång till då. Kepsen. Straight Outta Compton. Gamla NWA. Det är ju gettot i Los Angeles ju. Är som, ja man vill. Det ska väl se ut som baseball. Det keps är. Jag bara köpte för att det var snygg färg. Den här fräcka knoppen var vit. Jag tyckte den var snygg med den här. Och vad är det mer? Mars Attacks pin. Det är som det är. Mina öronhängen sitter i nu. Brussans Harry Potter grejer. Det är grodchokladet. Hans keps, hans tröja. Trollstavarna. Planschen. Och så det. Japp, det var alltihopa. Ha det gott. Kram på er, ses i en annan video. Hej då, hej då, hej då, hej.